Alex, då får vi hälsa dig varmt välkommen tillbaka till HIF. Tack så jättemycket. Hur känns det att vara här? Det känns såklart fantastiskt bra. Vad heter det att komma hem igen och få spela på Olympia? Jag antar att du följt HIF här under din tid i Bayern också? Ja, det är klart jag har. Vad heter det? Jag har ju sett nästan, eller de matcherna jag har kunnat se, när det inte har krockat med träning eller med mina matcher och så. Så idag har jag sett de flesta matcherna. Vad säger de klubben och laget i nuläget då? Nej, jag tycker det ser jättebra ut. Spännande. Vad heter det med? Och ja, jag bara längtar tills jag börjar träna igen. Det är säkerligen många HIF-are som inte sett dig spela sedan du var här sist. På vilket sätt skulle du vilja säga att du utvecklats mest under den här tiden? Ja, jag tycker att jag har lite mer mognat i mitt spel kanske. Lite mer utvecklats på alla sidor liksom. Både snabbhet, utmana liksom, skott, allting. Så det tror jag. Allting liksom i det hela. Vad hoppas du kunna bidra med? Nej, men med mål och assist såklart och mina spetsegenskaper. Det är väl det jag vill hjälpa till med mest. FC Bayern är en av världens absolut största klubbar. Hur är fotbollslivet där nere för en ung kille? Nej, men första året så bodde jag ju helt själv, vad heter det, på campus. Och det är klart det var tufft liksom, konkurrens och allting. Men liksom allting jag fick med mig här från HIF och sånt så klarar jag ändå tycker att jag klarade det bra och så. Så ja. Jag antar att det också hjälpt dig att mogna även utanför planen. Ja, såklart. Vad heter, jag bor ju hemma själv nu när man är i egen lägenhet så vet du det. Såklart så är det. Hur mycket ser du fram emot att få springa ut här på Olympia igen? Nej, det kan jag inte beskriva tyvärr. Jag längtar tills den dagen kommer igen.